Ja, kom in. Hallå. Tjena man, tjena man. Vadå Bobben? Nej, jag sitter bara och lyssnar på musik här. Ja, vad lyssnar du på? Ja, låt vara rypa nu såklart. Såklart, Slipknot. Slipknot. Ja. Har du hört den här låten? Ja, alltså den här låten är så fet. Är så fet. Kolla, kolla här. Kolla. Du vet att de ska spela konsert i sommar, va? Nej, nej. Jo, är uppe i Stockholm. Det kostar 3000 för biljett. Ja, men vi köper det. Det är lätt. Du är med på det, va? Ja, det är lätt. Det är klart att sälja dem här. Ja, ja, det är fan. Helt klart. Ja. Ja, sjukt bra. Men ja, jag skulle bara gå förbi här och lämna mina hörlurar. Ja, direkt. Tack. Tack så fan. Ja, men vi... Det sa vi imorgon. Det gör vi. Ha det. Samma. Hallå Oliver. Ja men du är här nu. Ja men perfekt, då kommer jag ut. Ja, hej då. Det här fungerar ju inte. Du kan inte komma hit i såna där jäkla slasiga kläder och bara stå här och tro att du ska med mig ut och gå. Det går inte. Jag kan inte synas med dig. Du får gå. Men jag vill ju bara vara liksom lite skönt klädd idag. Ja, men det går inte, Oliver. Nej, du får gå. Ross, försvinn. Ja. Okej. Jävla trams alltså.